Nej. Han gick in i boilern. Du sköt mig i huvudet två gånger. Jesus. En hoppen, han är taggad. Han kommer mot dig. När fan ser han ner på BA då? Såg du det eller? Jag vet inte vad som händer med. En kvar. Han är topp. Han kommer nu. Det där var bomben. Se det ja. Genom. Ja. Tre skott bara. Vet du vad? Kolla på radarn. Fan vad lustigt du då, min lilla vän. Vad fan alla tog det? Vad fan fanns en fler? Far ut helvete, gubbjävel. Oj, i helvete var han blev. Vad är det med han? Han vill inte leva mer. Han disconnectar hela spelet. Jag har ju en spelare här som kommer komma mot oss här. Vad? Men du, allt utstod ju för fan. Han ligger kvar där. Fan, faceplantat. Han blev ner på trappan, det är klart. Hur fan? Vad hände? Alltså, det finns... Nej, jag var 2 meter framför. August sprang rakt över den. Nej, okej. Okay. F10. Där var han den. En vänta. Han bara fick igen. Vad fan tog jag eller? Han spelade vilt med sin P90. Sköt någon bakom någon eller något. Vad fan. Säger du den här värt du? Då slår jag igen. Nej! Fan, jag hoppade att du förstörde för dig. Åh. Den är mitten. Jävlar, den var... Nej! Ja. Jag såg den från en mil. Han står på dig, på sådär. Han på dig. Kolla här, kolla. Va? Det dundrar i B-apps tror jag. Ja, då drar vi dit. När jag laddar om hoppar de ut. Men du, jag har autohagel. Att ni ens är... Att ni ens är nervösa. Ja, det är han. Kom. Där, slänger den ut. Nu. Hoppar ut. Du hoppar ut. Ekt. Jävlar. Jag bara tänkte om det är idé att skjuta med de här vapnena på ett plan. Jaha, nej, det tror jag inte. Oh, jävel! Det drar han förbi. Vad hände här? Oj. Så att det var livsfarligt här istället. Skulle jag säga. Den kommer inte ens fram till stan. Verkligen försöka komma in på såna. Helvete vad du kör eller? Jag försöker bara lura bort den här jävla musiken. Men du! Du är inte klok för fan. Det är smalt bara. Du kör ju för fan som du vore handikappad på något sätt. Gör du mig så att det inte kommer någon annan som... Flyger du som ett as eller? Nej, jag kör quadbike. Du kör på mig? Aha, jag bara tänkte... Jag blev helt mobiliserad. Min gubbe blev helt handikappad. Men du släcker det. Ja, du kör du. Nej men slut. Ja men du kör det bredvid dig. Ah. Eller fan på min skärm. Hela här framlå. Så ser jag man. Åh, det är pass. Alltså jag kommer inte ens ut. Nej, för det är glas där. Aha. Jag förklarar henne.